Nej men far och flyg. Ja, det förstår du kanske att det här är inte helt rätt. Äggmobilen har hamnat upp och ner efter en storm här på västkusten häromdagen. Det var så att den väggen, vi har den höga väggen här på äggmobilen, den stod i den förhärskande vindriktningen. Så att det blev ett bra vindfång i den. Den väggen är nog 3 meter hög om jag kommer ihåg rätt. Så Richard på Richdale, han brukar säga det att han har ett snedtak som ska vara riktad mot vindriktningen då. Men det hade vi inte. Och ser man upp här så är det ju en höjd upp här. Ser vi det från den här vyn så ni ser ju de här klipporna och så. De är betydligt högre än vad jag är. Och ligger i den vindriktningen som var mer eller mindre. Och ni ser ju huset och så där. Och sen så är äggmobilen en bit ner till här. Vad kan det vara? 15 meter, 20 meter ner till äggmobilen. Men det räckte för att det skulle bli ett ordentligt vindfång. Här är en lägre punkt. Men i det här fallet så hjälpte det alltså inte. Så hela äggmobilen har hoppat runt. Och det ser ut att kunna ha klarat sig ganska bra ändå. Själva äggmobilen. Den stora frågan är ju hur katten ska vi få runt den här på rätt köl igen. Det är tydligt hur vår konstruktion är i alla fall med utbyggnaden bak här. Vi hade stödbenen nere. Men eftersom vi har en utbyggnad här så blir det ju en annan tyngdpunkt på den här sidan. Den andra sidan så har vi inte den utbyggnaden alls. Och vi hade inga hönor i som tur var, så att inga hönor skadades vid det här tillfället. Vi hade dessutom tagit ut värpreden som egentligen är uppe i den kanten längst ner. Så skulle redarna suttit med formplyfa mot den väggen upp där mot golvet. Så vi hade fått en tyngdpunkt som låg i den. Och det kanske hade gjort att eftersom det är i den änden, det är den som har hoppat över därifrån. Då hade vi haft tyngdpunkten där som kanske hade hållit emot lite. Det här var ju inte vad vi hade förväntat oss när vi var inte ens nere och tittade här dagen efter stormen, för vi gick runt på gården och tittade på lite andra saker, men det här tittade vi inte. Jag ska säga det att dörren satt faktiskt på. Den plockade Hanna ner för att titta hur det såg ut inuti. Men den ser helt okej ut inuti. Hela äggmobilen. Men den stora frågan är hur vi ska få runt den igen. Det här är vår första äggmobil, så den andra äggmobilen, den står här uppe. Här jämte tunneln så står den nyare äggmobilen. Och den har stått här säkert. Och den har ju en liten annan konstruktion som gör att den är mer centrerad på själva chassit. Dessutom är lägre och har ett sadeltak, så att den kanske hade klarat sig bättre än vad Richdale-style äggmobilen gjorde där. Det visar sig när vi har haft den i några år också. Den andra äggmobilen byggde vi 2019. Och den har klarat sig bra alla år tidigare. Men när det blåste häromdagen, då blev det helt upp och ner. Vi får se hur vi gör om vi får den på rätt köl igen. Vi får försöka. Men som det stod i en bok om att köra maskin i skogen, så stod det att om det händer något sånt här, ta det lugnt, ta en kopp kaffe eller te och så fundera på vad du ska göra när det har hänt något. Vi får nog göra så.
så säger vi hej hej från Sundhult så länge.